Ja, vi får prova med det här istället när inte Radio Moberg fungerar. Vi får ingen ordning på det där riktigt. Det var ett tag sedan jag skrev något på hemsidan. Det har varit så jäkla mycket tag här nu. Det kom ju in mycket unghäster här efter kriteriehelgen. Vi kan väl börja med Axvalla på... Ja, det är en vecka sedan nu i alla fall. Livio Boy, Gandalf Jan var med där. Gandalf Jan fick ju ledning där, men fick ju tryck i flera omgångar där, så att han blev trött till slut. Det var 2-6 också där, så han blev trött helt enkelt. Hade inte startat på ett tag också, så att, men han kändes fin, perfekt, var jag nöjd med annars. Sen hade vi Livio Boy med i treåringslöp. Och han orkade hålla ledningen där från innerspår och fick ju bestämma lite grann också, trots att han inte var så mycket betrodd där, men han vann ju i alla fall, även om det blev målfoto. Han blev ju lite själv där, 100 kvar. Och det kom en jättefort långt ut i banan där, så det var lite svårt att få fart på. Han var nog inte trött hästen, utan det var mer att han var seg och lite svårt att få fart på honom helt enkelt. Ja, så han vann i alla fall. Sen hade vi Global Skipper med på Färjestad och han vann där. 2-6 löp, han fick överta ledningen där på första långsidan. Jag orkade ju hinna före. Vi hade bakspår, men han ändå före favoriten där, JJ heter väl den. Och när den var på väg då i första svängen fram, då gick jag före honom. Och jag fick överta ledningen och sen vann han ju jättelätt Skipper. Och han har ju en kanonform hästen alltså nu. Så det är bra. Sen var vi på Åby med Global Willy. Och Willy var väldigt stressad för, het i värmningen var han. Det är ju detta som är lite bekymmer med. När starten, vi fick ju ingen bra start där. Jag vet inte var huvudstarten, vart han var riktigt när han tryckte på knappen för klart. För åttan var jämsides med ettan. Och den ska ju vara minst två längder före, så att han hann ju inte kom i kapp det där heller när vi sa ett. Så att det var ju hopplöst för oss att komma runt där. Väldigt konstigt tycker jag. Vi tittar på reprisen, jag och Jeppson alltså, att de kunde överhuvudtaget sätta igång skivan när de inte är rätt i volten. Det är tydligen inte första gången det där hände på Åby. För jag pratade med Håkan Persson, han har också varit ute för det där för ett par veckor sedan. I alla fall så fick vi ju andra utvärnet där in i första svängen. Men då hoppade han för mig lite omotiverad. Jag vet inte riktigt om han fick den stängt på sig. Sen hoppade han en gång till. Men det är lite grann att han... Det knyter sig lite för när han blir så vass för mig helt enkelt. Nu har jag inte haft en sån här... Det finns ju en sån här stresshuva att sätta på dem som vi har använt på några. Några hästar hjälper det på och några hjälper det väl inte. Så vi ska ha det på en till nästa start. Jag gjorde så här. Vi gick igenom en i torsdags. Och det var inget fel på hästen. Så att han startade så fort jag hittade ett vettigt löp till den. Söndags var vi till Örebro med Livio Boy. Och hade spår 3 bakom bilen. Och såg att jag hade lite möjlighet att komma ner i rygg på ledaren. Men jag fick forcera en del då, så att det blev för mycket helt enkelt. Så han slog ihop för mig. Så att jag får ta på mig det lite grann själv. Men samtidigt då, så man vill ju få en bra position också. Det är inget, hästen var ju fin efteråt och så här. Vi gick igenom den i torsdags med veterinär Nina. Satt lite i vänster framkota på hon. Vi behandlade där, vi tog med framknät också då, vänster framknä då. Men det syntes inte speciellt på knät, men kotan var det reaktioner på den här gången. Sen var det Färjestad i måndags. Livi Pamir gick sitt premielöp där och fick in de kronorna. Sen hade vi Evita, jag med, det var ju breddlöp Färjestad. Och hon fick ju överta ledning där i första svängen, eller i första långsidan. Och fick ju bestämma där alltså, men 500 kvar när det blir lite körning, då vek hon ner sig direkt. Och var visserligen 4 i mål, men alldeles för dålig alltså för att få godkänt. Det är som hon inte tar i, jag vet inte om det är någonting, något fel. Hon känns fräsch gör hon, men det kan ju vara något invärtet som inte är som det ska. Menar, för hon gick ju så jättebra i fjol hästen och gjorde ju några bra löp här i våras också. Men som sagt, hon har fått ihop 25 000 i år, så att vi ger upp nu menar, och så får hon bli förstor istället. Så får vi hitta på något annat där till delägare i Vita.
Kategorik kan vara med på Bjerke i onsdags. Han var inte bra. Han travade dåligt för mig och hängde på en tum. Jordan, vi har haft lite problem med framknäna på honom på slutet. Vi har, fjolåret så var det inga problem med framknäna och inte nu våren heller. Men nu har det börjat krångla detta hela. Så det är väl troligtvis den här sjögräs han har fått. Så att han kommer att opereras på tisdag nästa vecka. Nina Lundin gör det inne på Färjestad. Så vi får rensa upp knäna på. Det är samma som vi har gjort med Global Skipper och Eraja har vi gjort det också med här nu då. Ja, Mon Petit Cheval, han tjänar 700-800 000 efter det. Så det brukar vara bra prognos på det i alla fall. Ja, vad händer mer? Banan håller vi på och greja med här. Ligger still just nu faktiskt för att det är så blött. Så det går inte att göra någonting åt det här. Vi ska hit en grävmaskin som ska gräva upp diken och sånt här. Och fixa till lite runt i kringet alltså som det behövs göras. Och så får vi köra på materialet sen när det fryser. Vi har ju fått ihop 14 ettåringar sammanlagt här. Daniel Edén kom ju med 6 stycken kom ju han med och så Stigo kom med en. Sen har det kommit 2 ifrån Värmland här också. Så det blir ju 14 stycken och 12 av dem är i vagn nu. Den 13:e är väl färdig till att sätta sig i vagn så det blir till veckan som den kommer i vagn. Den sista här, en helsyster till Konrads Rödluva. Och syster med den som vann svampen också i söndags här. Den tar det lite mer tid med för den var lite bekymrad när hon kom lite senare också då. Så att den tar den en vecka till med. Sen har vi Färjestad kväll. Då har vi Gandalf Jam och Global Skipper med. Gandalf fick ju spår 10 där i volten. Och det är en bra häst från springspår där som är startsnabb. Så jag är rädd att den får ledning och så får han bestämma där. Så går det inte så lätt för Gandalf sen ifrån bakspår. Jag är övertygad om att han gör ett jättebra löp hästen. Sen har han ett 3-årens löp nästa måndag på Mantorp som är ett mer intressant löp tycker jag för honom. Så har vi Global Skipper med och han fick tyvärr spår 8 bakom bilen. Jag brukar ju ha spårförbehåll på dem men nu var det 10 hästar anmälde vid 8:30 så jag tänkte att jag åkte ut och körde men det blev ju fullt löp och han fick ju 8:e då, typiskt. Men i alla fall så kommer han något sån här till där så är han ju säkert med där framme hästen. Men han har ju jättebra form här. Nu är det så här att jag kan inte köra de här 2 hästarna för jag har fördärvat armen, högerarmen. Jag skulle lasta av en vagn här i onsdags natt när jag kom hem från Bjerke. Jag hade en lite tyngre vagn med men jag värmer då, eller en säkerhetsvagn då, som jag skulle lyfta ner och det small till i armen så att ja, veterinären är Nina Lundin har lyssnat med ultraljud på det här och det är blödningar både underarmen och överarmen på mig då. Så att jag är ju bättre nu men jag kunde ju inte göra någonting här på torsdagen. Det var ju helt hopplöst. Lite bättre var jag igår. Kanske inte så mycket bättre idag mot gårdagen då. Så att jag kan inte köra helt enkelt. Det blir Tim Nagel kör. Han fick ju göra det. Det är ju massa jävla regler på det där också. Så att men han fick köra Tim där. Så det blir bra. Det var bra också. Vi har fått en extra hjälp här. Hon har väl jobbat extra innan det här hände. Men nu var det ju ännu viktigare att hon kom och jobbade. Om inte jag kunde jobba här. Sara Karlsson. Hon har jobbat de sista 6 åren hos Magnus Jakobsson. Som har jobbat hos Dagfinn och Årum för det. Kalle på trappa, jobbar med unga hästar som i USA hos Harald Lunde. Så hon har stor erfarenhet, så det är perfekt på henne här då. Så det var bra, så hon kommer att jobba lite nästa vecka också. Ja, nu har jag babblat nog va. Nu vet ni lite grann i alla fall vad som har hänt. Och kanske lite vad som händer. Nästa vecka har vi ingen som startar. Det är ju tidigast det är måndag, nästa måndag då på Mantorp i så fall. Jag tror Gandalf tror Livio Global Willi hade nu löpt där också. Bra, säger vi så. Trevlig helg. Hej då.